Hej, mitt namn är Daniel Kusenstråle. Och jag är Viktor Kusenstråle. Jag har förstått att ni precis vann True Challenge. Stämmer. Vad vann ni på för idé då? Vi har en stor äran att vinna på idén Se vem som kommer hem. Och det är ett av behovspaketen för vård och omsorg. Det innebär att det är en stor otrygghet på vem som besöker någon hemma i sitt hem och ger vård. Att det är många personer som är aktiva och det är många personer som kommer och går. Så vad vi vill ha gjort det är att vi vill lyfta fram de här olika behovspunkterna, olika trygghetsfaktorerna och försöka lösa det rent tekniskt. Och vad gjorde er app eller lösning då? Vår app var tvåsidig. Det ena var en inloggning för vårdtagaren, den andra var för vårdgivaren. Och det innebär helt enkelt att när man loggar in som vårdgivare så kan man då se sina patienter så att säga, eller sina vårdtagare. Kunna gå in och kunna kommunicera med dem via appen i realtid. Ja. Det vill säga att när man är på väg eller man är försenad eller om man känner att man står utanför dörren som en extra liksom, trygghetsmekanism. Var fick ni den här lösningen ifrån? Hur kommer det sig att ni kom på det här? Vi har läst mycket i media om otryggheten med att få hem människor man inte riktigt känner. Eller att det är väldigt många stor cirkulation med människor som kommer hem. Och att det har varit lite problem med att folk har utgett sig för att vara hemtjänstpersonal fast de inte är det. Och, så att det bygger lite, när vi såg det här behovspaketet så kände vi att det är någonting som vi kan lösa rent tekniskt. Och jobbar, är ni professionella inom området eller vilka är ni? Inte inom vård. Jag driver ett bolag som heter Fieldly som handlar om byggsektorn, projekthantering i byggsektorn. Viktor student på gymnasienivå. Och jag förstår att ni är far och son. Stämmer. Och hur fördelar man arbetet? Jämnt. Ja? Både jag och Viktor kan designa och programmera så att det har varit väldigt jämnt under kvällen här. Vilket har behövts tungt. Och 24 timmar, var det lagom eller var det för lite tid? Det var lagom tid. Vi hade ju lite tänkt igenom det innan vi började. Så att det var ju... Och fick ni sova någonting? Ja, ett par timmar. Ja, vi slutade väl ungefär 3:30. Ja. 3-4 i natt, så ja. Ja. Och vad tänker ni kring er idé nu och framöver då? Vad vi har märkt är att det är någonting som verkligen behövs och någonting som verkligen kan gå ut direkt till nytta. Mm. När vi pratar med företrädare här för vård och omsorg. Så nästa steg är ju att helt enkelt se om vi kan pilota det och se om vi kan få en liten grupp att testa det och se om vi har rätt på målet helt enkelt. Mm. Stort grattis! Tack så mycket! Tack så mycket!